Tillbaka Noah, hela vägen. Måste göra jobbet hela vägen, gubbar. Easy. Bra, Becca! Tillbaka, du är offside, Chinchi! Är bollen mjuk? Thank you.
Easy. Pressa! Akta ryggen, var Fabbe! Mjocke! Mjocke! Rasmus! Bra, Melka! Han är igång! Hela vägen ner, ta den med dig, ta den med dig! Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Bra! På Zaim! Zaim, Zaim, nu har du klivit in 3-4 gånger i rad. Nu måste du spela ut den också så du varierar dig. Ja! Gott är det! Testa! Såja! Jonathan! Emil! Emil! Bra, Jonathan! Fokus!
Bra, kin, kin. Ja, de valde! Oj! Side! Hela vägen, hela vägen! Alex! Thank you.
Ja, bra. Kom igen nu, sista. Kom igen. Oh.